Ja, kära fotbollsvänner, då drar vi igång ett litet maskineri framför på scenen här. Jag vet att ni fortfarande sitter inne och tuggar i er goda karriär, tomater och coleslaw. Vad var din favorit, Ingmar? Ja, favoriten var nog just det. Ja, det är rätt. Och vissa gör det enkelt för sig. Ni får ju hemskt gärna komma närmare om ni vill, när ni kan, när ni är bekväma. Men innan vi gör det, för vi kommer säkert få en rörelse här i vårt lilla tält eller vår lilla lobby, så ska vi väl först och främst säga varmt välkomna till Eskilscupen 2022. Det har varit tunga pandemiår för er, för oss i Eskils minne, och vi är så sjukt glada att se er här igen. Och nu mer än någonsin är ni viktigare än någonsin. Ni har precis ätit en högkvalitativ buffé, och för den står en av våra samarbetspartners som heter IKEA. IKEA är en traditionsbunden partner till Eskils minne, till Eskilscupen och till idrotten överhuvudtaget. Och är en del av Eleda Group. Och Eleda Group, tänker ni, vad hör därifrån? Eleda stadion i Malmö. Från IKEA har vi med oss Ingmar Kväckfeldt. Och Ingmar Kväckfeldt, ni kanske känner igen honom. Det beror på att han var gammal fotbollsspelare i Helsingborgs IF 1822. Någon gång spelat för det gamla fina Olympia. Då hette han Olofsson. Mer om det senare. Ingmar Kväckfeldt idag. Vilka är IKEA? Tack så mycket, Kristoffer. IKEA, anläggning och kabelentreprenad i Malmö. Vi jobbar med markarbete, men jag tänkte att idag så är det ju oerhört trevligt att vara här. Det är oerhört trevligt att få lov att vara en del av Eskilscupen, som vi då tycker är Sveriges absolut häftigaste fotbollsturnering för den unge utövaren, flickan och pojken. Där vi har lag ifrån hela Sverige, vi har något lag ifrån utomlands, Danmark, Norge, Tyskland, Algeriet. Ja, ni hör själva. IKEA investerar i fotboll. Vi investerar i den unge utövarens föreningsresa. Och i detta rummet ikväll så har vi ju ni som är absolut viktigast för den unge flickan och pojken som drömmer om de stora arenorna, de breda arenorna. Och en föreningsresa som är direkt avgörande för den unge utövaren. Så det är häftigt att vara här, Kristoffer. Ingmar, nu är det ju lätt att det blir liksom kompissnack här med en förening och en sponsor. Och tack snälla för att ni gör och så vidare. Men du har också varit med i poddar och pratat om det moderna sponsringsarbetet. Vilken roll har en sponsor eller partner, som det heter idag, i dagens idrottssverige? För kartan har ju ritats om en hel del, inte bara utav naturliga skäl. Vi har ju pandemin också som står bakom oss. När det kommer till näringsliv kontra föreningsliv, hur ser du på ert ansvar inom näringslivet att hantera föreningsliv och idrott? Jag tror att det är viktigt för näringslivet att vara tydliga med varför vi investerar i föreningslivet. Jag tror det är viktigt att vi som finansierar bredd- och elitföreningar är tydliga med vår kravbild. Varför investerar vi? Vi vill ha någon form av föreningsresa som gör den unga människan redo för vuxenlivet. Därför att när allting kommer omkring så pratar vi return of investment. Insatt kapital ska bli större. Det ska på något sätt göra vår verksamhet bättre. Och i det korta perspektivet så är det naturligtvis ekonomi. Men i det längre perspektivet så är det ju faktiskt så att vi har en stor behov av arbetskraft. Vi behöver goda människor som kan vara del i vuxenlivet och arbetslivet. Och många av ni här har ju en förmån av att fostra på ett eller annat sätt den unge människan. Att ni har emellanåt mer tillträde till barnet än föräldrarna har. Därför att vi har dubbelarbetande föräldrar, vi har barn som går i skola, och sen tillbringar man 2-3 timmar tillsammans med er här. Och då blir man den gode vuxne. Då blir alla de råden och närheten till barnet viktigt. Som faktiskt sätter en prägel som emellanåt är lika viktigt som föräldraskapet kan vara. Jag kommer ju själv ihåg min ledare när jag spelade pojkar 10, Kai Persson. En fantastisk ledare som var väldigt ärlig, väldigt rak, men alltid närvarande, supporterande.
Han tog oss i öronen när vi höll på med lite annat och han berömde oss när vi gjorde bra saker. Så att ni som sitter i rummet här är ryggraden i svensk fotboll. Ja, tack för den lektionen Ingmar. Jag tänkte bara återkomma. Sista frågan till dig egentligen. När det kommer till, när föreningen kommer till dig och säger Ingmar, vi har en ungdomsförening, vi gör det här och vi gör det här och vi gör det här. Kan du inte stötta oss? Kan inte ni stötta? Vad är det för krav Akea ställer på föreningarna? För det är ju också någonting som har förändrats. Förr var det, okej, får vi en skylt på IP, här har ni 10 000. Hur fungerar den moderna sponsringen idag? Du får sammanfatta det från den spegelbilden. Ja, lite kortfattat. För vår del så tittar vi på, är verksamheten inkluderande? Är den jämställd? Det vill säga, har flickan samma möjlighet som pojken att göra en föreningsresa från knatteskola till vuxen ålder? Vi tittar på ambitionen av att utveckla ledaren. Är det så att föreningen investerar i ledaren? Finns det möjligheter till vidareutveckling? Finns det möjligheter till att ha ett jämställt ledarskap? Vi tittar även på om det finns en organiserad verksamhet som gör att barnet får den motionen som skapar en god välbefinnande. Vi ser till att ambitionen ska finnas att det viktigaste när man är 12 år det är inte att vinna. Utan det viktigaste är att delta. Och det kan låta lite klyschigt, men vi tycker verkligen att vi har ett problem idag. Därför att det är för många barn som slutar i åldern 15, 16, 17. Föreningens uppgift måste vara att skapa en verksamhet som gör att barnet av egen fri vilja vill vara i verksamheten även när livet i övrigt ställer frågor. Så att kortfattat, det ska vara en sund, vettig miljö där vi investerar likvärdigt i flickan som vi gör i pojken. Och om man nu är en förening som sitter här och tänker att allt det här kan vi erbjuda, hur gör man för att få kontakt med Akea och dig? Då har vi en, vad vi tycker, en väldigt positiv kontaktskapande möjlighet. Och det är i kvartal 4 så har vi via vår hemsida en möjlighet till att ansöka. Där man med väldigt enkla medel kan göra en ansökan, beskriva vad det är för typ av verksamhet man har, vad det är för typ av bidrag man söker och vad det ska leda till. Och ni har väl vissa krav också på att man ska kunna, ni ska kunna dra nytta av det i längden också, mer än vara en samhällsräddare i vit rustning sådär. Det skulle finnas ett nätverk, det skulle finnas en uppsida för er också, kanske lite mer kortsiktigt affärsmässigt. Ja, den kommersiella kraften ska vi aldrig glömma, därför att vi har lyxen av att bedriva en verksamhet som genererar ett överskott. Och det är av överskottet vi kan investera i föreningslivet. Så att när vi gör det vi gör med våra varor och tjänster så genererar det en vinst. Och det är av vinsten vi kan supportera eller sponsra. Så därför så är det ju relevant. Vem är vi? Vad sysslar vi med? Och på vilket sätt kan vi tillsammans skapa förutsättningar för att generera ekonomi? Tänk om fler företag tänkte så. Avslutningsvis, Ingmar, innan du kliver av scenen med dina främsta fotbollsmeriter, högst upp på listan. Ja, högst upp på listan måste vara 1992 när Helsingborgs IF gick upp i Allsvenskan efter en härlig match upp i Sundsvall som vi lyckades besegra. Och vi hade faktiskt festen här i denna lokalen. Det såg lite annorlunda ut då. Men det måste vara höjdpunkten, såklart. Ja. Det behöver ni absolut inte applådera för, men ni kan göra det ändå. Ingmar Tveckfeldt! Ja. Och jag lugnar ner nu, de har etablerat sig för länge sedan. Nu vill vi passa på att välkomna hit två fotbollsprofiler som har utmärkt sig på olika sätt. Vi har Alexander Axén och vi har Nordin Gerzic som har tagit av sig kepsen. Och Nordin var det sjukaste när han stod vid buffén här. Han satt och petade ut löken ur den här löksalladen med tomater, tog bort tomaterna. Ungefär som min inre sexåring, fast tvärtom. Då åt man ju tomaten och bort med löken. Varsågod grabbar och sitt. Och vi kan väl börja med att applådera dem. Välkomna till Helsingborg grabbar! Tackar, tackar. Nordin Gerzic, numera tv-expert alltså. Hur gick det till? Ja du. Och. Hallå, så. Ja. Hur det gick till? Mycket intressant, jag kommer faktiskt inte ihåg. Var du en sån som spelare som satt och surade hela tiden framför tvn och tänkte att de där grabbarna har inte någon koll på kommentatorer och experter och så här? Det är jag fortfarande faktiskt, men nej. Nej, det, jo någon gång.
faktiskt. Det har jag gjort några gånger. Vad tänkte du när frågan kom? Nordin, vill du sitta framför TV och tycka saker? Lite läskigt från början. Men jag tycker det är väldigt roligt. Mycket, mycket roligare än vad jag trodde att det skulle vara. Alexander Axén, du har lite mer svart bälte i det här. Minns du tillbaka när du tog steget in i studion första gången? När du så att säga släppte på tränarkavajen och tog dig an den här rollen? Ja, det kommer jag ihåg. Jag hade slutat i Örebro och efter en match när vi hade varit i Sundsvall och spelat och alltid förlorat som jag alltid gjorde, så släppte de av mig i Stockholm och då skulle jag vara med dagen efter på första sändningen. Och det var ett helvete, för jag hade sån här lyssning som det heter, när folk pratar med dig samtidigt som du. Så jag var bara så här helt tyst och satt och kollade så här, vad är frågan om? Jag fattar ingenting. Men då hade jag fått in Lasse Granqvist grejer. Det var inte alls meningen att jag skulle få det. Så jag fick lite bättre efter 10 minuter innan reklamen kom. Men då tänkte jag, det här kommer jag aldrig klara. Men sen har man lärt sig, så nu funkar det. Och det de säger till mig är ju typ, sluta. Så jag behöver egentligen inte höra vad de säger. Så fort jag hör att de pratar så bara, då fattar jag att jag ska sluta. Du har blivit en kommentator så att säga som har högst i tak, som tycker mest och som kanske inte släpper på tyglarna. Speciellt inte när du kommer till Helsingborgs IF. Får du mycket skit när du tycker saker? Säkert. Men du har inte sociala medier, vad jag förstått. Nej, de ska inte komma åt med de jävla. Vilken välsignelse på sätt och vis. Ja. Grabbar, om vi börjar. Vi har ju på Eskilskuppen här just nu. Nordin, vad är dina främsta minnen av ungdomsfotbollsturneringar? Att vi med Örebro vann allt typ. Med P83-laget. Men jag hade inte den förmånen att vara ungdomsspelare under så många år. Jag blev uppflyttad väldigt snabbt till A-lagsfotboll. Jag tror när jag var 15 så spelade jag A-lagsfotboll. Och när jag fyllde 16, till och med innan, jag tror inte jag hade fyllt 16, då var jag i ÖSKs A-lag. Så jag har inte upplevt så jättemycket i ungdomsfotboll förutom när man var väldigt liten. Och sen slutade du väldigt tidigt med fotbollen. Vad var det som fick dig att ta det beslutet från liksom att ha haft en elitkarriär i handen så här till att bara, aj, prata, nu skiter jag i det här? Jag tror just grejen att jag inte fick vara barn skulle jag säga. Eller barn fick jag vara, men just det här med kompisar, kunna, alla mina kompisar var ju i Magelöf och Koss på den tiden som det var. Jag fick aldrig uppleva det, för det var träningar hela tiden. På den tiden tränar man 2 gånger per dag. Så jag står faktiskt här helt utan gymnasieskola skulle jag säga. Och, det behöver du inte förklara, det vet alla. Ja, Alexander, vi ska gå igenom hans högskolepoäng sen får vi se. Men hur länge var du borta från fotbollen? Från 17 till 21. Ja. Alexander, kommer du ihåg när Nordin kom tillbaka till fotbollen? Och egentligen varför? Ja, jag tränade Rynninge Division 2 och vi hade ett bra samarbete med Örebro SK, så jag hade en del ÖSK-spelare hos mig som inte platsade i A-laget. Och då sa de att de hade en kille som vill börja med fotboll som är jäkligt bra så där, och jag sa att han är jättevälkommen, låt han komma. Och så kom den tjockis över grusbanan och tänkte, vad fan är det här för någonting? Och han bytte om och knöt inte skorna och gick ut och körde första träningen utan snörena fladdrade högt och lågt. Men han var helt överlägsen inom den här 3-metersradion där han stod hela tiden. Men så kände jag ändå så här, fan, det finns någonting i den här killen. Så jag ska jobba hårt för att få han att röra sig 5 meter i alla fall. Typ så. Tredje dagen så försov han sig. Vi tränade 5 på eftermiddagen. Så han kom 4:15, frillan så här. Skorna i en systempåse. Fan har du varit så här? Jag försov mig så. Fan, du försover på eftermiddagen. Ja, men nu är det så. Ja, har du ätit någonting? Då skulle han försöka göra mig glad. Så då sa han, de här gula banan, ja, det har jag ätit. Jag bara, något mer då? Ja, en påse grillchips, sa han. Ja, in och kör. Och så var han helt överlägsen på träningen. Så då blev det att jag successivt fick jobba med honom mer och mer och mer och mer och sådär. Och idag sitter han här bredvid mig och är
Örebro SKs mäste allsvenska spelare genom alla tider. Så jag är stolt som en tupp. Norrin, ta emot applåderna. Du är ju också idag du är inte aktiv spelare utan du har en annan roll i Örebro. Och vi kan väl komma in på Örebro-spåret där. Beskriv vad du gör i Örebro SK idag. Jag är en spelarutvecklare i ÖSK fotboll i pojkar 16, 17 och 19. Vad betyder det rent konkret? Konkret är ju att där börjar någonstans den här elitsatsningen. Där de kommer upp från ÖSK ungdom, det är min ålder till att komma upp i... Ja, det blir många 15-åringar också som spelar i P16, P17. Men mitt jobb är väl framförallt få spelare upp till A-laget. Jobba med dem med saker som jag tycker är viktigt för att kunna spela A-lagsfotboll. Men också jobba med dem framförallt skulle jag vilja säga som människor. Så om du ser en liten småfet jugge som bara käkar grillchips och bananer och sover till klockan 5 på dagarna. Vad säger du till de här grabbarna? Om du har sådana. Ja, de här grabbarna är lite bättre än vad jag var i den åldern. Men jag har, det är klart att jag har erfarenhet från mitt eget liv. Och jag tänker lite mer annorlunda mot vad de andra ledarna gör såklart. Men samtidigt så har jag också, jag har lärt mig att man inte får ta ut, framförallt inte idag, att man inte får ta ut svängarna för mycket. Utan man måste ha regler att förhålla sig till. Men såklart så är det ju alla regler och undantag. Det hjälper inte att ge någon bestraffning. För helt plötsligt kommer den bästa spelaren du har, som är egentligen jättesnäll också och kommer i tid och gör allting. Och så kommer han sent, vad ska du göra då? Så att det är en väldigt fin balansgång. Hur mycket av Alexanders ledarskap som du ändå har uthärdat genom åren har du inspirerats av och känner att du kan stå för idag? Så att säga, du har adopterat hans tankar eller strategier eller sätt att vara. Ljug. Nej, det ska jag inte göra. Mycket faktiskt. För någonstans så har man ju lärt sig saker och ting i livet. Jag har lärt mig mest av just, jag har hållit på med fotboll hela livet och det är därför jag har lärt mig mycket. Och mycket värderingar har jag också fått genom tränare jag har haft, ledare jag har haft. Men så finns det alltid folk under ens liv, man kommer alltid ihåg den här läraren eller den här tränaren eller som man alltid tar med sig, och Alec hjälpte mig jättemycket under minas, eller inte, kanske inte de svåraste åren, men under mina år där jag hade hamnat lite snett liksom. Och såklart, hans sätt fungerar bra på mig, så varför inte fungera på andra med? Så att jag har tagit ganska mycket av honom, faktiskt. Känner du igen dig, Alexander? Ser du någonting i det Nordin gör eller säger som tv-expert för den delen, eller är som människa och tänka, aha, där har jag en minimi? Nej, han är tillräckligt smart för att köra sitt eget. Men däremot så tror jag just det här med att man måste se individerna och inte bara att alla ska göra samma. Det här jävla GH, det är det värsta jag vet. Alltså. Utan att man får vara den man är jätteviktigt. Och sen ha inte för snäva regler så att du måste... För så fort du har en regel så måste du ha en bestraffning. Och jag hatar bestraffningar. Så jag hade lite mer... större vidder så att han funderar ganska mycket innan de hamnar utanför. Och då märkte jag att jag nådde såna här killar, och jag är ju känd i Sverige för att jobba med alla idioter, säger alla andra tränare, men jag säger att det är genier. Det är bara att man måste få dem att förstå rätt saker och sen också att du förstår dem så att du vinner matcher. Så att det är en utmaning, men jag älskar ju det. Jag hatar ju välkammat och alla gör precis som man säger, då får jag ingen energi. Så när jag är idag och tittar på Örebro Hockeys träningar så spyr jag egentligen på spelarna där, för de gör ju exakt som tränaren säger hela tiden. Om vi bara tar en enkel jämförelse, om tränaren där säger gör 10 armhävningar, då gör alla 11. Medan i fotbollen vet jag så kan peka på vem som helst och säga hallå, och så gör den 2 till. För de kommer alltid fuska, det är så det är. Så jag trivdes ju med att det var lite stök, så är det.
Och jag har fått träna på de absolut bästa på just det sättet. Och jag är jättenöjd med det. Du har ju en karriär bakom dig som elittränare och du har arbetat dig vägen upp. Idag har vi en sal full med ungdomstränare. Kan du själv sakna det här att vara med och forma riktigt unga grabbar och tjejer? Jag har ju aldrig fått gjort det. Jag började egentligen nästan direkt med A-lag och jag har den största respekten för alla er här för just att man skapar människor och man skapar en framtid. Så det jag kan säga är väl att jag är mer sugen på att ta ett ungdomslag än vad jag tar ett allsvenskt lag. Just av den anledningen att man kan se att man kan liksom resan på från liten till att det börjar bli en människa. Och då ska jag ändå säga att jag jobbar på världens största dagis. Ni har jobbat med de här spelarna. Men det blir på ett annat sätt. Men även där kan man ju se förändringar i personer som gör att man blir glad. Men att få liksom ta dem redan när de är runt 12 år. Det skulle jag faktiskt... Någon gång så tror jag att jag kommer göra det. Just för att jag känner att jag skulle vilja prova det. Och att jag har så stor respekt för alla som gör det här jobbet. Därför att det är liksom... Ni förstår inte vilket jobb ni ligger bakom för att skapa de här människorna som sen kommer att bli bra människor. Om de blir bra fotbollsspelare, då är väl det kul. Men det är framförallt att de blir bra människor. För det är mer bra människor än bra fotbollsspelare, det ska jag vara ärlig och säga. Har du några egna för övrigt sådana här ungdomsturneringsminnen eller någonting som levt i dig? För du har ju faktiskt spelat en gång i tiden för länge, länge sedan. Ja, men vi åkte ut ganska snabbt hela tiden så det var mycket tjejer och diskon som funkade. Så vi pratade just om det i förra avsnittet, just Mariedals Cup, så var ju Per Hansson så jävla nöjd att de hade vunnit med Helsingborg där. Jag sa att det var idioti. Det är ju, ni vet ju själva ratiet i Borås på tjejer är ju enormt alltså. Så vi åkte ju ut innan första frukosten, men vi hade ju en jävla helg alltså. Det känns som att du hade blivit en fruktansvärt bra förälder för de här grabbarna som är ute på Lindebergsskolan och Olympiaskolan. Och så fort lärarna eller ledarna vänder ryggen till, sticker iväg ut ur parken och jagar brudar. Och du hade förlåtit det och tyckt att nästan uppmuntrat det. Ja, de är människor liksom. Det var ett ja. Men innan vi går vidare grabbar, Örebro SK som ju ligger er båda varmt om hjärtat. Även om du inte har någon exakt något uppdrag där nu Alexander. Hur mår Örebro SK? De har ju varit i Allsvenskan sen Sundsvall brann egentligen och nu plötsligt så är de ett bottenlag i Superettan. Vad händer? Nordin, Alexander? Det är inte så länge sedan vi gick upp. Det var väl 2013. Och då hade vi P.O. Ljung som tränare som är då härifrån. Bor i Viken, heter det så? Stämmer. Ja. Så det var en underbar människa att få jobba med. Då var jag spelarutvecklaransvarig. Jag hade 10 000 per bokstav. Så att då jobbade jag nära honom. Och då gick vi upp därifrån 13. Sen så har det ju då varit en resa hela vägen. Tills egentligen fram till förra året när det bara brakade allt åt helvete. Och jag såg det ju utifrån och Nordin var ju lagkapten i det där laget. Så att vi pratade inte så mycket det året för att jag vill ju spy galla och han är ju ändå lagkapten. Så han måste ju tro på det och han måste ju liksom sådär. Men ska vara helt ärlig så sa han till mig i typ 18 januari, vi kommer åka ur i år. Och så sa jag, va? Om jag är bäst i januari, då vet att vi är dåliga. Så. Och det kan jag hålla med om, för han brukar vara bra i april ungefär. Så att han hade rätt och jag vet inte om du ville ha rätt egentligen men du fick rätt i alla fall. Och idag så är det nästan, det är lite sorgligt och dåligt det här faktiskt. Ja, hur mår staden? Liksom, Helsingborg har också varit med och lidit hårt och de här helt plötsligt står Eskilsvinne utom i kuppen. Och sen går det några månader så gör Eskilsvinne om samma sak igen. Och sen ligger de och krigar i botten och hård är elaka och så här. Hur mår örebroarna? Vad har hänt med er självbild? För självbilden kontra ett elitlag i en stad är oftast ganska intressant. Ja men alltså, när jag var tränare, det har ju inte med det att göra, men det var alltid över 7000 och vi spelade offensiv fotboll och alla pratade fotboll med en, vart man än var. Nu ljuger de om publiksiffrorna att det är 2,5 när det inte är det. Och då förstår ni själva hur det är. Och det är svindålig fotboll, tråkig fotboll. Och ingen vill prata fotboll med mig när jag går på stan eller sådär. Frågar hur hockeyn ser ut. Förra året var det till och med hur bandyn såg ut, för då var de ju högst upp. Men fotbollen är helt död och jag är rädd för att
Man ser hur snabbt det går att riva någonting man har byggt upp och hur svårt det är att bygga upp det igen, och framförallt en trovärdighet i det man gör. Det var för mycket fina ord, det var för mycket powerpoints, det var för mycket processer och det var för mycket visioner, så folk tappar bort sig i det. Och nu är det, ser det för jävligt ut. Men trösten är att Superettan är så jävla dålig, så jag tror att de kan faktiskt komma topp 3 ändå, fast de är helt bedrövliga. Ja, nu lugnar vi ner oss, Alexander. Ta steg tillbaka. Landskrona BoIS är en halv mil före er och de kommer inte gå upp ändå. Nordin, du är ju kvar i föreningen. Du har genomlidit det här helvetet som Alexander berättade om. Och du kan inte spela kvar av fysiska anledningar, men du är kvar i föreningen. Hur upplever du att det är internt? Spyr alla galla på Alexander och har rivit ner hans bild från styrelserummet? Eller vad händer där innanför väggarna? Rättare bara, inte av fysiska skäl, utan mentala skäl skulle jag säga. Nej, alltså... Alec är inne på rätt spår såklart. Det är någonting som har gått snett på vägen, så är det bara. Örebro har hamnat... De har gjort mycket fel under många år, så är det. Det går ju inte att säga något annat. Det finns bara en sak att göra, det är att börja om. Hur tråkigt den låter, så är det att börja om. Det är inte så mycket att säga. Och då vill man ha en röd tråd, eller svartvit tråd, eller gulblå tråd och så här. Och då har ju du på något sätt ansvaret för den när det kommer till återväxten. Hur ser återväxten ut? Mina ungdomar... jättebra. Jag tror inte det har varit så bra års, framförallt den här 17-årsgruppen är ju jättemånga som är jättebra. Så det är ju bra, men sen spelar det ingen roll egentligen hur bra de är om inte saker och ting är som det ska vara uppe i föreningen, för det är där det börjar någonstans. Här i Helsingborg, när de åkte ner i Superettan så blev det gnabb och gnat, och sen när man inte går upp direkt, då blir det riktigt oroligt. Örebro kommer inte gå upp direkt, även om Alexander fantiserar om det här. Tyst, Alexander. Det är 13 omgångar kvar. Ja, fan, det är 14. Jo, säkert. Hur, finns det en stress? Finns det den lilla paniken som bubblar under ytan att shit, vi måste göra det här med en gång? Vart är numret till Ingvar Kväckfeldt? Den här frågan kommer ganska bra för mig, för att jag var ute i tidningen faktiskt för en och en halv vecka sedan typ, och sa att Örebro kommer inte gå upp. Och jag tycker inte att de ska gå upp. Jag tycker att någonstans så måste du landa i saker och ting där. Bygga upp en förening innan du tar steget upp. Göra saker ordentligt. För att åker de upp så kommer de åka ur. Så är det bara. Du kan inte byta 17 spelare. Så är det. Du hade någonting, Alexander, du ville flika in där. Ja, jag har inte lärt Nordin allt, men jag säger som jag sagt, de har varit skitdåliga, men det är bara 6 poäng upp till kval. Och det räcker med 3-4 segrar, så är man med där uppe. Och inte för det, men det är Skövde och det är Utsikten och det är och så vidare. Du hör ju själv, det är klart att Örebro måste kunna vara där uppe. Så att hoppet är det sista som överger den, så är det ju. Men jag tror fortfarande på att de kan greja. Men vill man att de går upp om de inte är redo? Ja, men alltså, då är vi här i Helsingborg när man gick upp på 48 poäng förra året. Sämsta som någon har kvalat upp någonsin. Och det är klart att man inte var riktigt redo. Men trots sina 31 skitbra spelare, som Granqvist sa, så har de bytt en del spelare under tiden nu. Och nu börjar det se ganska bra ut. Så det finns ju stor förhoppning att de hänger kvar. Och det är väl lite så jag tänker med Örebro också. Att det måste bli lite energi i föreningen och staden. Så kommer vi kunna rätta till det där, det tror jag. Alexander gör sitt yttersta i omgångar för att göra sig ovän med exakt så många som möjligt i Helsingborg. Han gör ett ganska bra jobb. Hur är det, Norrin? Är det när ni möter varandra på ICA Maxi sådär och han har spytt galla över Örebro sådär? Är det att ni glider undan från varandra, eller? Nej, så är det inte. Inte du i alla fall, men andra kanske. Kanske. När kommer den där jäveln? Ja, där kommer den där gnälliga farmen. Nej, så är det absolut inte. Jag tycker att när han gnäller, eller gnäller gör han väl inte så ofta, men han skäller ibland och låtsas vara arg, så är han är rätt på det ofta. Jag håller med honom i mycket. Han pratar väldigt mycket också. Så mycket av det jag säger
så har jag Alec redan bollat det, och jag tror att mycket av det han säger så har jag han bollat det. Så mycket av hans åsikter delar jag, absolut inte alla, långt ifrån alla, men mycket av det han säger. Och han är, när det gäller Helsingborg så är jag den första som räcker upp handen och säger jag håller med. Vi ska säga också här att Alexander, du är också med i någonting som heter Fans Corner. Det är en fotbollspodd, livesändningar varje tisdag där man kan ringa in och ställa frågor. Och om ni har någonting ni vill fråga de här herrarna om, hur ska vi lägga upp P13 i Onsala eller hur ska vi göra med de juniorerna i Vetlanda, så kan ni gärna komma fram och rycka mig i armen, så förmedlar vi frågorna till Facit som sitter här. Och om ni sitter i bilen på vägen hem efter turneringen så kan jag rekommendera Fans Corner alltså. Men vi har varit inne och surrat lite grann om ungdomsidrott och hur man lägger upp det här. Det är någonting som har förändrats med tiden. Vi blir allt mer digitaliserade i våran värld. Det gäller inte Alexander Axén. Du har inte Facebook, Twitter, du har knappt text-tv hemma. Men just det han har. Han har det. Det är det där jobbet jag har. Jag jobbar igenom det varje morgon. 377. Det är så teknologiskt. Det kommer lite på kanten här. Men det händer ju grejer ändå. Även om du inte vill in i den världen. Vilket kan ibland vara skönt. Men Nordin, du är ju som sagt i din roll som fotbollsutvecklare med ungdomslagen. Du har ju lärt dig att fotbollen digitaliseras allt mer, och vi har en partners här på Eskilskuppen som ni gärna får läsa med om eller se på våra sociala medier, som heter Game Insight, och det är en ny aktör som handlar om att du kan enkelt få ett community, bli en tillgång till det. Du kan lägga upp dina träningar, skicka ut träningsschemat till dina adepter och så kan de se, aha, så här ska vi träna på fredag. Så här gjorde IFK Göteborg när de tränar på samma sak och så vidare. Och man kan, ja, det blir en kommunikation för sitt lag och för hela sin förening. Nordin, vad tänker du när du hör det här, hur man digitaliserar fotbollen och ett lag och en klubb? Så här är det. Första gången jag hörde om det här programmet var idag. Där ni berättar och där ni har visat mig i programmet, är det så måste jag säga att det är fantastiskt. Utifrån hur enkelt man kan prata med varandra, man kan skicka träningsupplägg, man kan kolla på video genom det, man kan kolla hur andra klubbar gör utan att behöva vara på plats. Jag vet ju själv nu som spelarutvecklare så måste jag göra allting på plats med spelarna. De jag vill ska jobba med vissa saker eller visa det här gjorde du bra, så måste jag lägga tid på efter träningen och många får vänta på mig för jag ska prata med 4 stycken. Kontra bara skicka ut de här klippen genom det och kunna förklara på det sättet. Och jag ska vara ärlig och säga, jag blev faktiskt imponerad av det programmet. Någonting som du, Alexander, jobbat med i alla fall, det är ju Speedio, artificiell intelligens. Men ur ett analysverktyg då, ni kan gå in och titta. Här stod vänsterbacken och sov och så vidare. Och ni använder ni av, inte minst i sändningar, men också gör man det genom eliten. Och det här är någonting som går att plocka in i det, klipp till exempel. Vad tänker du när du hör om hur fotbollen tar de här stegen? Att jag får lägga mig platt för att... Jag hade genomgångar på 1,5 timme, 1,40 när jag började vara tränare. Och på slutet hade jag 8 minuter. För sen visste jag att de satt och tänkte på något annat. Och då gäller det att vara effektiv och verkligen vara tydlig med vad man vill ha. Och då är det sådana här verktyg som gör att det händer grejer. När det blinkar där borta och när det är någon pil som åker så här, då är de ju med så här. Men skulle jag stå och rita på mitt blogg som jag gjorde förut, så till slut så är det 700 streck och ingen vet någonting. Så att jag måste... lägga mig platt och säga att det här är svinbra. Intressant, och vill ni veta mer om det så sitter en man i ljusblå tröja där med lite lätt putande karemage och vinkar. Ta gärna kontakt med honom om ni vill veta mer om Game Insight. Han är på hugget idag. Ja, de är ju det, de jäklarna. Dessutom finns en intervju med Fabio Capello, en av de mentorerna, eller så vill säga, som samarbetar med dem. Så det är på riktigt och det finns praktiska nytta att göra även om du tränar ett flickor 13-lag.
om man kommer och ska träna dem på tisdag och de vet vad man ska göra, så är det väl det en stor fördel innan, så man slipper lägga den här taktiken och den här tiden på annat. Ett tips är att kolla upp det. Jag blev väldigt nyfiken. Som jag sa, alltså, första gången jag såg det var idag. Jag blev imponerad faktiskt. Jag kommer att kolla upp det själv. På tal om ungdomsidrott, hörni. Det är ju... Vi har pratat om det och Ingmar nämnde det. De har en väldigt viktig roll, de här människorna som sitter i det här rummet. Nu och i framtiden, vissa kanske redan är mitt i processen, får ju människor som älskar att spela fotboll, kanske i olika grader, och sedan upptäcker nya stigar i livet. Hur ska vi göra för att behålla dem inom idrottens värld så länge som möjligt? Alexander, du har ju inte varit i den världen på samma sätt, men du har ju tränat grabbar som Norden och andra som har slutat. Vad tänker du när du ser den utvecklingen som sker just nu, inte minst efter pandemin, där många ungdomar slutar, speciellt i en viss ålder? Vad kan vi göra mer från idrotten, från ledarskap, för att behålla dem? Alltså, det som jag säger... Det är 1 miljon kronors fråga. Ja, men jag har största respekt för dem här ute, alla ledare. Så att jag ska komma och säga, gör så här, det känns lite sådär, måste jag säga. Men det jag tänker är ändå att när man tycker någonting är roligt, då vill man göra det. Så för en, liksom en ledare, även om man har varit på elit, så har jag alltid haft att man ska ha lite garv. Man ska ha kul, man ska tycka att det är kul. Vädret spelar ingen roll, för vi har kul när vi träffas. Vi gör roliga saker, man bjuder på sig själv, man gör de sakerna. Det gör att det blir lite enklare än om det allt ska vara så jävla allvarligt hela tiden. Och jag ska vara helt ärlig, jag är lite mentor åt en del tränare i olika divisioner och olika saker. Och jag brukar fråga så här, har ni fått specifikt vad er arbetsuppgift är? Och ingen har någonsin sagt ja. Och då tänker jag så här, att som ungdomsledare, vad är er uppgift? Vad har er ordförande sagt att ni ska göra? Är det att få fram A-lagsspelare? Eller är det att få fram bra människor? Eller är det att ni ska ha jävligt kul bara? Eller är det att ni ska göra andra saker? Vad är din uppgift som tränare? Mycket blir ju att man får ett lag och sen så... Här har du nycklarna till omklädningsrummet och bollarna. Lycka till, vi hörs om 5 år. Och så ska vi stackars tränare då låtsas bestämma hur man ska göra och vart man ska åka. Och någon räknar pokaler som det bästa. Någon tycker att det kör lite brännboll ibland. Och så här. Men då är det någon som slutar, för vad är fotboll vi vill göra? Och så här. Det är jävla svåra frågor det här just. Men just att det här liksom, det ska ändå vara roligt hela tiden. Underskatta inte just det här att man ska ha garv. Det kan man ha fast det på allvar, fast det är roligt. Så att man skapar en härlig atmosfär runt där. Och då kan det vara så att man kan vara jävligt tråkig själv som tränare. Men se till att skaffa då någon som är lite rolig bredvid, som kan dra den här vägen liksom. Jag har jobbat ihop med Sixten Boström, som är en av de bästa tränarna jag har jobbat mot. Men han var ju finne som... otroligt tråkig. Men då fick jag ta en annan roll för att det skulle funka liksom. Och jag tror att det är där man måste hitta. En måste vara den här lite roliga och en kan vara den allvarliga. Men att skaffa en miljö där folk tycker att det är kul även om det regnar. Och hur gör man det? Ja, lycka till. Men det är där man måste göra, tror jag. Kan bara flika in, då finns det ju vissa övningar faktiskt som till och med den tråkigaste Olle Nordin-kopien skulle kunna tänka sig. Gå in i Game Insight, hitta övningar som finns hos andra och inspireras av andra tränare. Det finns ju ganska många tjuvknep att ta till om man rådfrågar människor. Vilka rådfrågar du? Ja, Benny Lennartsson var min mentor. Han tog jag ganska tidigt. Jag hade han i BK Forward när jag spelade i Superettan. Och var den absolut bästa jag träffat i hela mitt liv på fotboll. Jag hatade allt som har med GH att göra. Och han var GH, men han var inte GH. Det är första gången det var så. Så att, vi kanske bara förtydliga vad GH är. Ja, det är gymnastik, idrotts, bla bla bla. Man blir gympalärare. Typ. Statens utvecklingsprogram egentligen för att bli gymnastiklärare. Där alla är bra och alla är så här och alla... Alltså det värsta jag vet. För så är det inte. Och jag hade sådana tränare och brottades varje år med om jag skulle sluta eller inte. Och så träffade jag han och så var han helt annorlunda fast han var GH-utbildad.
Då tänkte jag, fan det finns kanske ett hopp att jag skulle kunna bli tränare någon gång och så. Så han hade jag mycket snack med. Han har ju varit förbundskapten i OS-anslaget för landslaget U21. Han har varit norsk U21 förbundskapten. Han har varit i många klubbar i Danmark. Han har varit i Bristol City. Han är stor i Viking Stavanger. Och så vidare och så vidare. Han har knappt varit i Sverige. Så det är inte så många som känner igen honom. Men det var min liksom... mitt facit typ, fast vi bråkar ofta, men det var min kille sådär typ, och det var viktigt att ha en sån. Det är därför jag försöker säga nu till de här nya spelarna som sitter hemma och läser böcker och powerpoints, så att det är bra att fråga erfarna människor också om hur det är där ute i livet. Kanske inte är det lättaste ändå om man är ungdomsledare, man har fulltid på jobbet och man har familj, och de sista timmarna lägger man på att göra sitt yttersta på att leda ett ungdomslag. Att hämta inspiration och ha någon att fråga. Men det kanske är någonting som klubbarna i större utsträckning kan vara behjälpliga med. Jo, men det är lite så här, som jag säger, jag är ute på djup vatten nu i och med att jag inte har varit på den här nivån. Men just det här bara att man inte har en klar, liksom, vad är det du ska göra som ledare? Då är det ju väldigt svårt att säga att de har skaffat mentorer till exempel. För det skiter de ju i då. Och liksom det är där jag tror att man får vara lite nyfiken själv, och det behöver inte vara fotboll, man kan hitta en i hockey, eller man kan hitta en företagsledare som inspirerar någonting, att man hittar någonting i alla fall där man kan liksom sådär. Och sen är det inte jättesvårt att höra av sig till människor idag, för att man kommer åt dem, och så kan man säkert få ett snack sådär liksom. Så att jag tycker bara att det är kul att prata med människor som vill prata fotboll eller ledarskap eller sådana saker. Så och jag står i telefonkatalogen, eller vad fan det heter. Så jag har inga hemliga nummer. Så det är bara ringa om det är någonting. Smsa innan, för känner jag inte igen nummer svarar jag inte. Men annars är det bara att köra. Okej. Okay. Alexander Axén, 14 landskamper. Nordin, vad tänker du när du hör hans utläggning här? Du har ju själv varit i situationen att du valde att sluta. Du nämnde att det var delvis för att du inte fick vara barn. Vilket jag misstänker är lite som att översätta... Jag fick inte ha roligt på samma sätt. Jag skulle nog säga, utan att exakt lägga fingret på det, så tror jag att det var den anledningen. Jag blev vuxen för snabbt. Eller var tvungen att bli vuxen för snabbt. Och det är väl såklart en anledning. Men det, jag skulle vilja säga att Daxin är inne på. Nummer ett är jag roligt. Så måste det vara. Jag skulle säga också att nummer två... Egentligen där jag tror egentligen är viktigare, det är att man bygger en grupp där så många som möjligt, du kommer aldrig få alla att trivas, det är så det är. Men få så många som möjligt att trivas i den gruppen, för då kommer de dra varandra och vilja fortsätta umgås med varandra. För att det är många i en fotbollsförening, okej, om man kommer från en lite mindre ort, men om vi kollar på lite större städer så kan det vara folk som just inte är från det området. Och där de hittar en gemenskap och vill umgås med varandra på det sättet, vara på fotbollsplan eller vad det nu än är. Så jag tror att absolut, det är jätteviktigt att jobba med individen, för det är ändå där vi gör. Men någonstans få till en grupp där alla trivs och alla hjälper varandra och har roligt. Liksom. Alexander, när man kommer till en grupp, de här ungdomsledarna här har alla ansvar för en grupp. Men i den gruppen så kan det vara väldigt stor skillnad i kvalitet från spelare 1 till spelare 20. Det gör ju det svårt att kanske göra träningarna effektiva, att hålla spelarna motiverade. Vad kan man tänka på i sådana situationer? Återigen, jag har största respekt för er, men det jag brukar se när jag åker ibland ner till Gärdet för att titta, det är att man tar de så kallade sämre, de dåliga spelarna, så får de stå och slå bredsidor till varandra, för man vill hjälpa dem att bli bättre. Då säger jag, vänd på det, gör tvärtom. Kasta dit en boll och låt dem spela istället bara. Att de får springa runt och spela. För att om man ställer sig och vet att jag är ganska svag, då ska jag stå så bredsidor med en annan som är svag. Och då känner man sig så lite uttittad och lite så här, fan vad dåliga vi är. Vi får stå så bredsidor, de andra gör något annat. Vänd på det. Låt dem börja spela och så kan du jobba med dem lite bättre med bredsidor och sådana saker. Sen kan man byta och då kommer inte det här bli så känsligt. Men jag tror att man börjar i fel ände många gånger. Precis som jag egentligen säger om tränare, att man börjar oftast för lite för att sen gå ut till det stora. Jag säger börja med det stora och gå till det lilla. Det är precis egentligen det jag säger här på ungdomssidan också, att
Gör det så att det blir roligt. Låt dem få spela. Då får nudda bollen oftare. Då det blir mer att ingen tittar. Man kan ropa, vad står det? 3-3-A fortsätter borta. Än att de får stå och slå. Det var trötta bredsidor. Som man måste göra. Men att börja så, det är ingen som blir bra av det. Och ingen tycker det är kul. Återigen, har ni några frågor här? Det kan vara om er en klubb eller om situationer. Så är det bara att komma fram och hugga oss. Det kommer inte att hända. Nej. Det är för mycket folk här. Så då säger jag så här. Ingen fråga är för dum. Jag har tränat fotbollsspelare i över 20 år. Så jag vill bara säga det. Ingen fråga är för dum. Får jag ställa en dum fråga själv då? När jag växte upp som ungdomsspelare så var det ytterst få teknikövningar. Det var kvadraten i en kvart, gärna glidtacklingar då, och sedan var det ut och lira. När jag ser ungdomsföreningar idag, eller del av dem i alla fall, så är det väldigt lite fokus på uppvärmningar. Ibland, jag fick lära mig att vi skulle stretcha i så här 20 minuter efter matcherna, så här, vissa säger att det är fuffens. Vad är viktigt? Vad tycker ni är lagom när det kommer till uppvärmningar? Om vi får bryta ner en sån enkel detalj inom fotbollens värld. Ja, det här får du ta. Jag har aldrig ute på uppvärmning. Va? Vad sa du? Det är absolut tråkigt, så jag vet. Så jag har aldrig med på uppvärmningen. Okej. Du är inte en sån som lägger upp det eller planerar det heller. Utan Nej. Det är assisterande tar hand om det här. Fystränare, assisterande fick sköta det där. Jag tyckte det var för jävla tråkigt. Men du vet en sjuk grej, att det verkligen är sant. Jag kom ju, vi hade en genomgång till match och sen så var vi värmda upp. Och så hände det någonting på uppvärmningen. Jag fick en idé. Eller jag fick ingen idé, utan jag tänkte, vad fan sa han här? Så jag letade efter honom och skulle fråga, du, vad fan menar du? Men jag hittade inte honom. Och så typ 10 minuter innan match när jag kom in, då sitter han där på bänken. Du, så hade jag bara glömt frågan, så jag bara fortsatte. Så det är många gånger jag sprungit runt och letade efter honom på arenan och inte sett honom förrän typ 10 minuter innan match. Det är faktiskt okay. Jag kommer ihåg John Barnes, en gammal fotbollslegend. Han värmde inte upp med de andra laget, utan det var 9 spelare som värmde upp och 2 målvakter, så låg han inne och tog ett varmt bad. Och sen stretchade han i 30 sekunder, på med brallorna, på med skorna, och så körde han bara. Har ni några sådana legender som har udda uppvärmningar eller udda förberedelser? Jag hade inte, jag vet inte om jag hade en udda, men jag hade rör det så lite som möjligt. Faktiskt, jag hatar uppvärmningen. Det var det värsta jag visste. Så att, jag rörde mig extremt lite. Det gjorde jag även när det var match, men när det var uppvärmningen då rörde jag mig väldigt lite. Vände ofta upp första halvlek? Typ. Nej, men alltså, skämt åsido. Uppvärmning för barn, jag tycker att det lite, kan vara lite överskattat. Alltså, de är ganska mjuka, de är ganska rörliga, de håller igång hela dagarna. Gör det så fort som möjligt. Sen så finns det gränser för det. Men jag hade en dotter som spelade tennis. Och de värmde upp i 20 minuter. Och så räknade jag hur många gånger antal slag hon slog på en timme. Och det var 28 stycken. Då sa jag, uppvärmning. Ja, men det är jätteviktigt med uppvärmning. Att de lär sig uppvärmning. Är det inte viktigt att de lär sig spela tennis, sa jag då. Och lite så har jag fotbollen med. Att du kan värma upp det, men gör det vi därför. Spela fotboll, sätt igång grejer liksom. Och börja naturligtvis med planeringen. Du kanske inte börjar med skott det första du gör då. Men att du på något sätt steglar upp det. Men du behöver inte hålla på i 20 minuter med att springa runt och göra väderkvarnar och helvete. Utan sätt igång det lite snabbt. Sätt igång en passningsövning och sen kör man. Jag vet inte hur du var, Nordin, men jag var så sjukt nervös innan matcher. Så jag fick alltid mjölksyra på uppvärmningen innan match och så här. Var du en sån typ som var så inne i matchen innan eller blev nervös? I början var jag där. Jag kommer ihåg nu när vi pratade uppvärmning så hade vi... när jag kom tillbaka 2006 tror jag, från Rynninge till ÖSK, då hade vi en lagkapten som var helt övertänd. Och då var det inte... då var det inte så här fystränare som höll uppvärmningen. Då var det alltså spelare, lagkaptenen som höll upp det. Jag kommer ihåg, jag var helt slut efter varje uppvärmning. Så jag lärde mig från Hanna typ att nej, så lite som möjligt. Men för att svara på din fråga så nej. Jag var inte speciellt nervös. Jag tror att mitt huvud var någon annanstans ganska länge tills man gick ut i den här från omklädningsrummet ut och ställde sig i det här, om man säger i tunneln. Då kopplade jag på.
Vi ska strax avsluta här. Vi måste bara nämna era roller som är på Discovery. Det är där vi ser era vackra ansikten. Jag tittade på Nordin. Ja, exakt. Hur slutar allsvenskan? Jag vet att det är en gissningslek. Men om vi börjar i botten så är det många här inne som tänker från Helsingborgs perspektiv att bara vi inte åker ut igen. Jag orkar inte, bara vi inte åker ut igen. Alexander, du har halshuggit Helsingborg i omgångar och fortsätter göra det. Vad tror du? Det blir kval som sämst. Kval som sämst? Ja. Mot Örebro kanske? Ja, det vore en dröm ju. Okay. Nej, men Sundsvall är helt bedrövliga. Så de behöver inte lägga någon tanke på alls. Och Degerfors försöker nu att jobba på ett annat sätt och försöka få sina poäng. Men jag ser inte riktigt att det här ska lyckas. Sen är det Helsingborg och sen är det Värnamo. Och sen är det faktiskt Varberg som jag fortfarande tror är lite inblandade. Även om de är duktiga på att ta poäng i rätt matcher. Så det är någonstans där tror jag. Vilka glömmer jag? Norrköping vann idag, ja, så de stack lite. Helsingborg, Varberg, Värnamo, Degerfors, Sundsvall. Det är de. Det är en jävla till. Nej, sen är det ju Norrköping, Sirius. Ja, skitsamma. Vi kan inte blanda in Mjällby och Sirius där. Nej, det blir kvar som sämst för Helsingborg. Men har de inte börjat täppa igen det nu? De har börjat hålla nollor och de har börjat ta poäng regelbundet. Sådär. Vilka då? HF, Helsingborg, Sirius. Ja, men så det ser bra ut. Vad tror du, Nordin? Har du någon vill gå emot? Nej, men jag tror också att Helsingborg har det här sommaren har räddat Helsingborg, tror jag. Genom att in framförallt skulle jag säga Falsetas och Rogne som kommer att stärka upp deras defensiv. För någonstans handlar det om att inte släppa in så mycket mål. Deras försvarsspel var ett haveri typ till sommaruppehållet där jag tycker mittbackarna var alldeles för dåliga. Mittfältet var alldeles för dåligt. De hade någon, jag skulle säga att Taha Ali var den enda som offensiva hotet de har. Nu har de ändå värvat i hela centrallinjen där jag tror att Helsingborg är lite, jag tror de är lite för bra för att åka ut faktiskt. Sen har vi toppstriden. Nu sitter det massa göteborgare här inne. Jag vet att de är, kanske inte just från IFK Göteborg och sådär, men IFK Göteborg har ju varit det där laget som vi har skrattat åt och hånat, och så är de helt plötsligt så lever de där uppe på något sätt. Om vi börjar med IFK Göteborg, ska vi börja ta dem på allvar nu? Om vi inte har gjort det alltså. Hur tänker du allvar? Att de ska vara med där uppe? Att de är med, topp tre. Nej. Nej? Nej. De andra är för bra. Sorry, Sävedalen, allihopa, och Torslanda och gänget. Ja, men då kommer hamna där. Jag tycker nu senaste matchen mot Norrköping så var det var deras bästa match så länge jag kan komma ihåg. Men de andra lagen är för bra. Alexander då? Blir det Malmö eller något av Stockholmslagen? Jag är skitdålig på att tippa Malmö innan, så det blir som en förbannelse för dem. Det har du ju märkt att det gått dåligt för dem. Men som det är nu så är det lätt att säga att Djurgården kommer vinna, för de är ju en maskin. Alltså de är så jävla bra. Så att de är ju just nu stora favoriter, men det blir Malmö och Hammarby som kommer, de tre kommer slåss om det. Och Häcken och AIK kommer slåss om fjärde, femte platsen typ så. Inte Häcken alltså? Nej. Mm-hmm. Sakta men säkert kommer de bara dra sig neråt. Det brukar vara tvärtom, de brukar ju vara skit på våren och gå starkt på hösten. Mm. Men okej, okay. Facit. Ja, nu har vi suttit här och babblat över en timme. Alexander, du ska stanna kvar i Skåne. Det vet jag inte. Ska jag till Värnamo? Eller jaha, okej. Okay. Det var ju nära nog. Jag vill inte slå dig på fingrarna, för jag har inte varit på alla geografilektioner. Men jag tror inte att det är så. Nej, det är det inte. Det är för långt upp på E4. Men du har några härliga mil med 50 vägar runt Värnamo. Nej, jag åker tåg. Jag tänker på miljön. Jaha, okej. Okay. Eller också det för att jag inte har körkort. Men skitsamma. Okay. Jag ska till Värnamo Djurgården, och sen jobbar jag och Norden ihop i Varberg Blåvitt på måndag. Aha, hur funkar det när ni jobbar ihop egentligen? Vi har bara gjort det två gånger. Men nej, en gång, det är andra. Ja, jag menar det. Jaha, du sa vi har bara gjort det två gånger. Ja, men det kommer ju bli två gånger. Det kommer bli, ja. Vi har inte jobbat ihop, utan jag kommenterade första gången och du var i studion.
Och nu är det tvärtom. Nej, vi har faktiskt jobbat två gånger. Det blir tredje. Aha. Vi gjorde Norrköping och Borås. Just det. Ja. Herregud, ni är så upptagna att ni inte ens vart ni är någonstans. Nej. Jo, det vet vi. Okay. Men för att dra bara en historia snabbt på Maxén. Hur gammal är du? 50? Ja, typ. Ja, 50 typ. Plus moms. Han har ingen körkort. Men vet du vad det bästa av allt? Det är att hans pappa har varit körskollärare hela Alexanders liv. Och det är faktiskt sanning. Du får skicka en passning. Det sjuka att det faktiskt är sant. Ingen lugn där. Det är sanning alltså. Försvara dig, Alexander. Man kan inte dricka och köra. Det behövs ju baksäteschaufförer också. Exakt. Där vet jag att Alexander har svart bälte. Grabbar, tack så mycket för att ni kom till Helsingborg, till Eskilskuppen. Och ni vet om att de här två idolerna finns tillgängliga här bakom kulisserna. Det är bara att hugga dem i, inte i skägget, men på axeln i alla fall. Tack snälla för att ni kom och varmt välkomna tillbaka. Tack själv och lycka till alla där ute. Vi kör GH, alla vinner till slut. Ja. Tack snälla. Om inte de köper mitt vacka innan det här fanns i stängning, då har de gett dem.